Då har vi inom kemin där vi använder formeln att C är lika med N genom V. Där N anger någonting som heter substansmängden av ett ämne. Och V anger volymen och C koncentrationen. Hur ändras koncentrationen om substansmängden är konstant och volymen är hälften så stor? Så Då kan vi titta på fall 1 här. Det är vårt startfall. Och då vad har vi då? Jo, då Jo, har vi en koncentration som vi kan kalla för koncentration 1. Det är som substansmängd 1 genom volym 1. Och så sen så halverar vi volymen. Så fall 2. Volymen halveras. Så då får vi då att vår volym, som vi kallar då för volym 2 här den är lika med 0,5 multiplicerat med den här volymen som vi hade från början, volym 1. Så vår koncentration, i vårt fall 2, här då, är lika med substansmängden och Substansmängden den förändras inte. Det är ju ingenting som står här om substansmängden. Så den kallar jag fortfarande N1. Och den här andra volymen den är då 0,5 gånger V1. Så 0,5 gånger V1. Och det här kan jag skriva som 1 delat med 0,5. 1 genom 0,5 multiplicerat med N1 genom V1. Och Att dela någonting med 0,5 det är detsamma som att multiplicera med 2. Så Jag får 2 gånger N1 genom V1. Så Om det här är en koncentration jag har från början så blir den här andra koncentrationen 2 gånger den koncentration jag har från början. Så Det som händer det är att eh, koncentrationen fördubblas. Så svar. Koncentrationen. fördubblas. Så.